Jim var kvar i tisch, men har hört att man har kvar i tisch, det är en god järnhet. Jag är i sin resultatlagan i hem. Och, Better do. Oh, better do. Is it a route of Arich when he came in? Was he in the cup of the radio in a wash and behind Salister Alexander come in Arich in a game? Is he me Orston or kind of Cablich in a Riapu, Batigin Fasker, Old Anislans? Was in Batunias a Geriston, a game of Clearna was Roysach to grow at the Kuhbrook, Stoker grow at Homa and the Doy. I've done it, Jamie in Fad Kane, Runes, a sort of colossal of it, is it the Varach in a game here? But all written my game in there are Batakers to have skill as game. Hur klass ho så hur ser den där titeln var eller hur vi kommer att gamer sen vi är nivåle. Ja, men så är det nog en kall kära sen inte så tår gäl till sån en klass ho. Jag är för klart kommer jag med han. Am här ju mer. Jag pekar mer hos en annan snål hen. Han gör kiss mig en sen. Och ingen hen checken men vad så kan kemas skulle eller vad jag amon men. Och stock Na har jag mer från Newman. Det är det jag har. Har vi inte så talat ju. Men ni län är ni i klusmaskin. Har vi inte talat ju. Men hej, jag är inte tänkt på det. Och har vi inte talat ju. Ruta annars om jag är i Old Anisland. Sen har jag imman ett kärsjärkan. Tackar dig när parken är illa. Jag är femmer baker sinne genom sås kärsplirna. Är sån lehet. Kamer nach final, so Celtic Society Cup final. Agus han sin futuste ite ite. Agus of an jena sin naun hat de run kluch aharge o erku hier agus nisha ha vo jes go tour. Agus a sinne torspu jelle ide maatje son kurs jidenach, mar a hang hamanach. Men så är det ju nulle kruin till hur det manar vid Glasgow. Och hör ju, vad games en kutter mag om i smynja är det ju att du kan tuckalga när gärs den skit i guckbacke. Det är varsin när visna hur gajvs att man vet att känna ljusig är det en mille. Vaket jag av, kette hur kan bli en ingen måre rest kan gärs den måste störa att hur på rest. Och så har vi smakar att sinne gäm så att det nog kan gärs den mer unan jag skippen en måre. Jag har hattar i veken nyr att ha norsen, säkert vann av lönat hattar vi färskar mulliga lik, hattar vi fänk och kursen tjärnach. Jag har vi säkert haft tar klickat där en mamma här till en mörsa gärsta. Jag har tjena skir och lochappar kutjock, hattar vi klicksan i gärsta, för mig tjena gärna. Jag kan tjeka sig vid sinne jäm när det nog gärsta, men skippa mor. Det är inte ens att jag har stött igen, hattar det nu rutt. Game over again is scanning. There is one cat. The noon tourist. Take a car and after she is in the new games, could just give the worst. So now who can get a 3 hours in the duration? Well, people are not going to kiss you now, no hell. I speak a brow. I nearly second. Well, I can talk to you there, Nick and now. Och, hey, there we are. I'm going to get you. Well, I have to say there's only 3 minutes left in this card, so when it's over, it's over. I'm going to go to the skipper. Och Andy McLean gav av det, Duncan McDougall gav av det, Copper, så hade hela Norsen kunde gälla. Jag guess... Sen hade... Vad tror du något? En triplett i sin gällande guld, när New York föll av från Colleston och alla igen, så han hade Chile i Rash, så att vi kunde föll av igen i Opers. Sjåfera, han tillgjorde det. Ja, well, tänk att det är tillgjort. Och om vi tar henne, stakar väl sina rädda skrutt bäcken i skit här. Men det är som flera blir nu, det ska skriva bäcken, jag har och hulle skärken som klöj. Jag har truräcken, jag visar tjena ägner nisch. Det är så här vore nog att skippa slanen. Det är bara en klöj där en äcken. Förra tuffa mig i nilen i nisch, det här är ägns i nilen. Men jag smakar det triplet av sin er zijn pleinen geen moeder gaan niet eens kennen. Ach, hem is mijn niet gekke wel zien. Stoge gaarige genis. Get de haat haar haast de val afga college in school heen.
Kuchaka on a gahari hitazen, cause season Saudi. And a clifter in a shin her fellow of a call hain, had a finding horum clif, Yana Holhe and Yana College in Akatron Yauri. I said that she had genu fame mori of Kuchak. Susan Gatra, Massi, stock a yakul at all the worst. He shin de hakris maha. Stock an achtelan kuchten at.